Ja, det är dags att avsluta tävlingssäsongen efter en lång serie och kval mot, eller till Elitettan, så är det dags att faktiskt kvala in i gruppspelet till Svenska Cupen också när BP tar emot AIK och Marcello. En sån här match, det blir en sista urladdning med gänget inför ledighet. Ja, men lite så är det. Nu har vi ju fått fokusera på det positiva här förra veckan i och med att vi gick upp, och nu den här veckan har vi börjat sakta men säkert börja förbereda inför inför AIK-matchen då. Så att, det ska bli roligt att se lite vart, hur vi kan mäta oss mot ett elitlag så här i slutet av säsongen. Blev det lite av en urladdning för truppen, och ni tog ju några extra lediga dagar i förra veckan. Var det som att luften gick ur truppen efter ni säkrade avancemanget? Ja, men lite så. Det är ju en hög grad av spänning här som vi har haft allihopa, och så är spelare som leder under hela säsongen, har vi gått och väntat på de här matcherna, och sen de var ganska tomma på energi, och då valde vi att då är det bättre att få vila lite, fokusera på annat, få umgås med nära och kära, och nu tar vi nya sats från och med i måndags då igår inför AIK-matchen då. Ja, det är ju ett Elitettan motstånd, AIK som inte levde upp till sina egna förväntningar och andras förväntningar i Elitettan. Vad tror du att ni har för chans? Nej, men det återstår att se. Förhoppningsvis så kan vi stå upp bra mot AIK. Vi har egentligen ingen press på oss alls, utan de spelar en division högre än oss, eller har gjort den här säsongen. Har haft en tydlig målsättning om att nå sig till Allsvenskan, så att all press ligger på dem, och vi ska ut och göra vårt bästa och förhålla oss till vår matchplan. Är det någon av spelarna som vi hade i kvalet som gjorde bra prestationer som inte kommer kunna vara med, någon skadeproblematik? Ja, Elin Sjölander kommer inte vara med. Sen råder ett visst frågetecken kring Aisha också. Mm. Elin Sjölanders prognos där, hon drog ju baksidan efter bara 20 minuter i returmatchen. Finns det någon prognos för henne? Hon spelar inte mer fotboll på den här sidan av året. Ganska logiskt där, som det är hemmatch. Precis. Nej, men alltså inte i träning heller då, tänker jag. Så att hon får reba i lugn och ro, så får vi ta det därefter. Ja, vad tror du? Blir det gruppspel i februari-mars för BP? Nej, men det är väl något vi hoppas. Jag tror att det här är en match där det laget som är mest motiverat och har liksom återhämtat sig från sitt respektive liksom seriespel och för oss då kvalmatch. Alltså det laget som är mest hungrigt kommer vinna den här matchen. Det är min take. Då går vi för gruppspel. Det tycker jag.